God morgon allesammans och välkomna till Kökets baktips med mig Roy Fares. Idag tänkte jag att vi ska göra kladdkaka. Men vi ska göra en kladdkaka med vit choklad. Och vit choklad är ju lite sött. Jag gillar det. Men tillsammans med då röda vinbär som faktiskt växer nu jättemycket av. Använd er av röda vinbär. Man får in något syra tillsammans med den söta chokladen. Det blir jättegott. Så vi ska börja med att smälta lite smör. Och förutom då smör och vit choklad så kommer vi också ha 3 stycken ägg, lite strösocker, vaniljsocker, salt, jättegott. Och sen vetemjöl som vi kommer sikta i. Och sen kommer jag bara helt enkelt ta en sån här form. Och den här har jag smörat och sen tagit kokos. Så istället för vetemjöl, vill man ha mandel eller något, så går det jättebra. Blanda ihop det här nu bara så att chokladen smälter tillsammans med smöret. Sen ska vi blanda det tillsammans med äggblandningen här där vi har gått i med socker, salt, lite vaniljsocker också. Och sen så också raspa i lite citronzest så att man får en liten fräschör. Sen ska vi helt enkelt sikta i vetemjöl, hälla ut smeten i formen, strö över lite röda vinbär och grädda den på 175 grader i cirka 20-25 minuter. Och alla gillar ju inte vit choklad. Ofta säger mina konditorvänner att jag inte är en riktig konditor för att jag gillar vit choklad. Men jag tycker vit choklad med någonting rätt syrligt blir jättehärligt. Och den här kakan, enkelt, gott, det går fort att göra och de flesta gillar. Hemligheten för att få liksom den här kladdiga kakan är att sikta i vetemjölet och bara vända runt där. För att man vill liksom inte bilda en massa gluten, för då blir den lite mer kakig. Så bara vänd runt lite i taget av vetemjölet så kommer den bli väldigt fint. Sen självklart baktiden. Vill man ha den jättekladdig, då tar man ut den innan. Vill man ha den lite fastare så bara gräddar man den längre. Åh, så härligt med vit choklad, kladdkaka, lite röda vinbär och citron. Det doftar verkligen sommar här inne. Fantastiskt. Det här receptet det hittar ni på köket.se och jag är tillbaka igen nästa lördag. Men tänk på nu att låta den här svalna och få sätta sig innan man skär i den. Ha nu en underbar helg. Hej då!